Hej, Lotta Nilsson heter jag och jag driver Sparven. Och Sparven, det är en textilbesöksanläggning i Söderköping med hållbar kunskap och kreativitet. Och det innehåller alltså här där vi är, en garnbutik, textilloppis, kurslokaler, en systudio som är som ett sygym, en utställning om fix, kapell, vävstuga och massa olika saker. Och kurser är ju en stor bit där jag är en samarbetspart med Sparven till Studieförbundet Vuxenskolan, men jag är också en kursledare eller studiecirkelledare. Vi kom igång och sy och i mönsterkonstruktion, har handarbetscafé och massa olika saker utifrån vad som är intressant för deltagarna. Det är en bröllopsklänning, eller brudklänning, som ska sys. Det är min dotter som ska gifta sig snart och det behöver ju göras lite mönster och lite beskrivningar. Jag har fått en bild av henne. Jag använder den här jättemycket. Det är mönster och konstruktion utav Gershman Öberg. Den är enkel, instruktiv, liksom, du kan nästan följa den utan att kunna så mycket. Det är mycket rita, rita om, klippa, klistra, rita om en gång till. Och så har du gjort förändringar och så ska du rita av det en gång till för att du ska göra ändringar. Så det är väldigt mycket, det tar ganska lång tid. Jag har ju gjort så med de kurserna vi har att det är väldigt, kom igång och sy till exempel, är ju att komma igång och sy. Och då kan det ju vara för att du har sytt för länge sedan, men vill komma igång igen. Och lite osäker, vill ha den här lilla knuffen. Men du kan också vara att du kan sy maskinen. Det är liksom helt på var du befinner dig. Det kan man väl säga. Att vara noggrann så är en viktig sak. För annars blir det ju faktiskt inte riktigt det du hade tänkt dig. Om du fuskar lite med måttorna. För om jag ritar några millimeter fel här och så gör jag lite, klickar jag ut lite extra och så syr jag mig lite för lite så helt plötsligt har du ett plagg som inte alls var det. Och du måste ju hålla ordning på vilka förändringar och vilket mönster du gick ifrån. Alla får komma hit, det finns inga hinder för dem. Jag har haft en som kom från Askersund och åkte jättemånga gånger på kurs. Det finns inte så mycket kurser. Det är en del lokalbefolkning men det är ganska mycket från Linköping och runt omkring. Thank you.